شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኩም አና ሓውኩም ሰላሐዲን ምስ ሓውና ሲም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺናኩም ኣለና Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልት ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈሊና Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ክርስቶስ በአና በእምነት ክነብር ድብሊ Och dagens ord är Kristus i oss genom tron. መጽሐፍ ቅዱስ ገላትያ ምዕራፍ 2:10 I Galaterbrevet kapitel 2 vers 20. ግና ክርስቶስ ይአባይ ዝነብር ዘሎ እምበር ደጊም አነ አይኮንኩን ዝነብር ዘለኹ እዚ ሕጅ ብስጋ ዝነብሮ ዘለኹ ድማ በእምነት በተዘፍቀረኒ ምእንታይ ወነብሱ ዘሕለፈለይ ወደ አምላኽ ዝነብር ዘለኹ Och det står, och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag lever nu i min kropp, det lever jag i tron på Guds son, som har älskat mig och utgett sig för mig. ዋው ሐዋርያ ጳውሎስ እተዛዓበይ ናይ ክርስትና ትርጉም ዝተረድኦ ሰብ ነይሩ Aposteln Paulus var en av de som har förstått den riktiga betydelsen av det kristna livet. ክርስትና ካፍተና ምድር ዘለዎ ሃይማኖታት ሓደ ካብ እንጌርኩም ከይተወስድዎ Räkna inte kristendom som en av de religioner som finns här i världen. እንተ ደኣ ክርስትናን ሃይማኖትን ፈሊኹም ደይተረዲኹም ወስቲልናው ክርስትና ይተረዳእኩም እንደለኹም Om ni inte har lärt er att skilja kristendom med religionen så har ni inte förstått vad kristendom är tills nu heller. ክርስትና ሃይማኖት አይኮነን Kristendom är inte religion. ክርስትና ካፍቶም ምድር ዘለዎ ሃይማኖታት ሓደ ካብኦም አይኮነን Kristendom är inte en av de religionerna som finns här i världen. ክርስትና ክርስቶስ በእምነት በአና ክነብር ከሎ እዩ Kristet liv kallas när Kristus lever i oss genom tron. ክርስትና ናይ ክርስቶስ ህይወት አባና ክግለጽ ከሎ እዩ Det kristna livet det är när Kristus liv manifesteras i våra liv. ጳውሎስ ዝሓቅ ዝበጽሕዎ እዩ Och Paulus har kommit till denna uppenbarelse. ስለዚህ ንሱ ከም ዘይነብር ዘሎ ክርስቶስ ኣብኡ ግን ከም ዝነብር ዘሎ ፈሊጡ Och han förstod att det inte är han själv som lever längre utan att Kristus lever i honom. ክርስትና ናይ ሰብ ናብራ አቋሪጹ ናይ ክርስቶስ ናብራ ኣብ ሰብ ክጅምር ከሎ እዩ Och det kristna livet det är när en persons liv slutar existera och Kristus liv börjar manifesteras via den personen. እዚ ህይወት እዚ እዩ እቲ ናይ ላዕሊ ህይወት እቲ ዝበለጸ ህይወት እቲ ናይ ክብሪ ህይወት እቲ ሰማያዊ ህይወት ኢልና ንጽውዖ Och det är det här livet vi kallar det härlighetens liv, liv som är från ovan, det högsta liv, ett liv från himlen. እዚ ህይወት እዚ ምንም ዓይነት ነገር ክገዝኦ ኣይክእልን ሕማም ጭንቀት ፍርሒ ነዚ ህይወት ክገዝኦ ኣይክእልን ልዕሊኡ ስለ ዝኾነ እዚ ህይወት Och det här livet, det finns ingenting makt som kan äga den, varken sjukdom eller smärta. Det här livet är högre än det. እዚ ህይወት እዚ ግን በእምነት ይስነበር Men det här livet levs genom tron. ማለት ክርስቶስ ህይወተይ ኢልካ ከኣመንካ እሱ ህይወትካ ኮይኑ ክግለጽ ኣይክእልን Så om du inte tror att Kristus är ditt liv så kan han inte manifestera sig som det heller. ስለዚ ክርስቶስ ህይወትና ምዃኑ ክርስቶስ ጽድቅና ምዃኑ ክርስቶስ ኩሉ ነገርና ምዃኑ ክንኣምን ይግባአና Så det är därför vi behöver tro att Kristus är vårt liv, Kristus är vår rättfärdighet, att Kristus är vår allt. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 1 ካብ ጥቕሲ 30 ከም ዝብል ክሳብ 31 I första Korinthierbrevet kapitel 1 vers 30-31. ግና እቲ ጽሑፍ ዝምካሕ ብእግዚአብሔር ይመካሕ ዝብሎ ምእንቲ ክፍጸም ንስኻትኩም ካብኡ ኣብቲ ካብ ኣምላኽ ንጥበብን ጽድቅን መቕዳስን መድሓንን ዝኾነልና ክርስቶስ ኢየሱስ ኢኹም ኢልና Och det står, tack vare honom är ni i Kristus Jesus. För oss har han blivit vishet från Gud, rättfärdighet, helgelse och återlösning. För att det ska bli som det står skrivet. Den som berömmer sig ska inte berömma sig av Herren. Den som ska berömma sig av Herren. ክርስቶስ መድሓንና እዩ ክርስቶስ ጽድቅና እዩ ክርስቶስ ጥበብና እዩ ክርስቶስ ህይወትና እዩ Det står att Kristus är vår rättfärdighet, Kristus är vår helgelse och Kristus är vår återlösare. ስለዚህ ሪኹም ናይ ክርስትና ህይወት ብሰብ ዘይኮነስ በአምላኽ ከም ትምካሕ ዝገብር ህይወት እዩ Så det här kristna livet är ett liv där man skryter och berömmer sig av Herren, inte av sig själv. ምኽንያቱ ኩሉ ካብ ኣምላኽ ስለ ዝኾነልና Och det är för att allt det vi har fått, vi har fått det av Gud. ሎሚ በዚ ህይወት እዚ ንርእስኹም ምርኣይ ጀምሩ Så börja se er själva genom det här livet. ሎሚ እዚ ህይወት ብእምነት በአና ክግለጽ ፈቐዱሉ Så tillåt er att leva det här livet genom tron från er inre. ክርስቶስ ህይወተይ ናብ ዝብል ርድኢትን ምዕራፍን ብጽሑ Kom till en förståelse där ni ser Kristus är mitt liv. እዚ ህይወት እዚ ናይ ፐርፌክሽን ህይወት እዩ Och det här livet är ett liv i perfektion. ስለዚ ነዚ ህይወት እዚ እንተ ደኣ ክንርድኦ ጀሚርና ናይ ፐርፌክሽን ናይ ኤክሰለንስ ናብራ ክንነብር ኢና Så när vi börjar förstå det här livet så börjar vi leva ett liv i perfektion, ett liv i excellent.
ክርስቶስ ህይወትኩም እዩ እመንዎ ህይወትኩም ኮይኑ ክግለጽ Kristus är ett liv och lita på det så kommer han börja visa sig som ett liv. ጭንቀት ንሕማም ግን ንጸግዎ Och säg ifrån er ångest och bekymmer från era liv. እዚ ህይወት እዚ ክሓምም ኣይክእልን እዩ Det här livet kan inte bli sjuk. እዚ ህይወት እዚ ክጭንቕ ኣይክእልን እዩ Det här livet kan inte leva i bekymmer. እዚ ህይወት እዚ ሓጢኣት ክገብር ኣይክእልን እዩ Det här livet kan inte synda. ዘሞር ነዚ ህይወት እዚ ኮንሽስ ብዝኾንኩሞ መጠን እዚ ህይወት በኣኹም ርእሱ ክገልጽ እዩ Ju mer ni börjar bli medvetna om det här livet, ju mer det här kommer börja visa sig i era liv. በዚ ህይወት ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Och det är genom det här livet ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.